Hallå där, skål för det här. Jag har haft lite problem här med den här boken. Jag ska se. Den här, questen. Another Side, Another Story. Jag har felsökt och jag har letat på internet och jag har till och med skickat in en fråga i princip. Jag har listat ut bakvägen, om man säger så, att den söker efter Lexica Botania som ni ser. Men just den här versionen av boken, om man tittar i Not Enough Item här, så är det den här, så finns det två olika böcker, kan skriva så där. Så. De har samma, kan visa så här till mig. Vi tar F3H snabbt. Måste man vara i här läget eller? Ja. F3H. Att här. Sen att den där har ju ID-nummer 4992 och den här också. Men hålla inne skift så ser vi att det är skillnad. Ja, då kan vi växla tillbaka. Och sen sådär. Så ser ni att den där boken som jag har haft hela tiden, är det 248 versionen, contains one school of knowledge, och det är Minecraft knowledge, alltså det vanliga Minecraft informationen så. Och den andra boken, den innehåller tre stycken knowledges. Relic knowledge och Elven knowledge också. Och vad jag förstår enligt questboken så är det den här boken den söker efter. Men Relic knowledge, som ni ser den där lila där uppe, den får man först genom att, ska se om jag tittar i boken här. Efter den här så kommer det ytterligare någon quest. Och sen flera questar till. Och då ska man alltså döda Wither. Och sen så skulle man göra en beacon och sen skulle man göra någon sån, typ såna här, fast någon rosa variant utav, ja, vad de nu heter. Dragonstone är det ju inte, men heter de? Det är ju inte den där Dragonstone, utan det är någon annan. Det är ju, ja, jag strunt samma var den är från. Vi kan ju söka på Pylon kanske, om det finns flera. Ja, den där är Gaia Pylon heter den. För att då ska man döda någon Gaia, Guardian of Gaia. För att då ska man få en dice. Och det här är ju, och så ska man kasta den här dice. Och då kan man få en relic. Och om jag har förstått det hela så ska man öppna, när man har en relic så kan man öppna Lexica Botania. Och då får man relic knowledge. Vilket är långt fram sig. Så det blir lite moment 22 där. Jag kan inte komma vidare förrän jag har redan, ja, gjort de questerna som kommer längre fram. Så därför så tänker jag att uppdraget här, så var det throw your Lexica Botania in the portal to have information on Elven Magics. Vilken stad nu förresten? Ja, på den. To it. Och det har jag fått. Så att den här tänker jag faktiskt göra så här med. Skift och sådär. Fuskade in den. Och då ser ni att då är den där godkänd. Och sen så ska jag få dem här. Men jag slänger bort den här boken igen. Så att jag inte råkar fuska någon mer. Och det där kallar inte jag fusk. Utan det där är nödvändigt. För det är en bugg, tror jag. Så nu kan vi köra en claim på den där. Och ska vi se här. Nej, det var inga fler som vi behöver göra. Nej. Och det står noll döda. Det här vill inte gå att dö 17 gånger bara för att det ska stämma. Utan vi räknar med att det är 17. Sen så har jag slängt in, just det, här. Jag fyllde på dem här med hjälp av de här, de, manatablet. För att vi ska slänga in lite grejer i den här. Och få tillbaks, vi behöver ha sånt här om jag förstått rätt. Jag har inte fått tillbaks alla riktigt. Slänga dem för snabbt kanske. Okej. Okay. Hoppas inte någon som ramlar ner här nu. Det saknas någon. Ah, ja, men det är inte så farligt. Jag kanske ska kasta från rätt håll förresten. Jag vet inte hur många vi behöver ha, men jag slänger in.
Är det inte alltid man får, eller är jag för snabb? Det känns som det bara varannan som kommer tillbaka. Ah, vänta nu. Det kan vara så att det krävs två stycken. För jag slängde in 16 stycken. Ah, ja. Sen ska vi slänga in mana diamanter också. För det behöver du också ha, såg jag. För att få sådana dragonstone. De får vi ta tillbaka direkt. Så det kanske var två stycken mana för att få elementium. Så då ska vi se här. Öppna den här. Och då ska vi ha 10 stycken. Så jag behöver ha ännu fler. Jag behöver ha två till. Så behöver vi ha 4 stycken. Och då får vi slänga ner dem här i. Nej, inte pinnar. Så. Och hur många diamanter skulle vi ha? Nej, vi skulle inte ha diamanter. Det var Dreamwood och Skystone. Och det stod här att det var Living Wood och Living Rock. Om jag förstod, om jag läste rätt. Så ser jag Living Wood. Nej, vi tar allihop. Och Living Rock så tar vi en bunt av också. Så. Så vi börjar med de här. Ja. Då har vi 10 stycken sådana. Jajamän. Och vi ska ha 16 stycken av varje där. Hade en 16 av den där? Nej, hade jag inte. Men frågan om vi kan slänga in... Nej! Vi slängde in questboken. Den hoppas jag... Nej! Den tog den som en gåva nu då. Vilken tur att jag har en till questbok. Jag gjorde ju en questbok till. Nej, jag får göra den. Jag vill inte hämta från kistorna där uppe som jag har. Men det borde ligga en questbok någonstans här för mig. Innan jag gör en ny. Måste jag göra om alla questerna igen? Nej, det ska inte behövas. Vi får se. Vad var quest? Det gick för snabbt där helt enkelt. Två pinnar, en kol och en pinne. Nej, nu sa jag fel. Men ni såg. Två trä. Frågan om det går med vilket som helst. Vi testar med... Har vi någon som är färdig? Vi kan ta björk då. Och sen en pinne. Och en kol har vi här borta. En sån kol. Så. Där. Vi ska ha mer living wood. Undrar om jag har det ligger här. Living wood planks. Här, vi får ta och göra ordning. Nej. Klantigt. Vi får så plantera lite. Eller plantera, men 1, 2, 3. Jag kör här. Vänta nu, de måste kanske... det får vi se. Jag kommer inte ihåg om de måste kanske peka uppåt så här. Lika bra göra ordning. Flera. Vi tar och byter ut. Vänder på den där. Oj, nu tog jag fel. Fel yxa. Den skulle jag ha. Man vill spara den som experiment. Så jag är lite osäker på om man måste ha dem åt det här hållet. Det kanske inte behövs. Hoppas verkligen att det fungerar med det här materialet också. Ja, men nu slänger vi in. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Likadant med den, att man bara får varannan. Hur många skulle vi ha? Vi skulle ha 16. Då har vi 10. Och sen så tar vi de trä som jag hade då. Där. Nej, där fick vi en av varje i alla fall. Jo, men det fungerade ju ändå. Men då så. Då var det inga problem. Men jag skulle kunna ta den här nu. Så. Så går det lite snabbare. Så. Ska se här. Och jag behöver ha
fick göra något extra. Och sen var det utav... Åh, oh, jag måste göra med sten också. Hade vi några låg? Nej, ingen sten där. Eller var det sten? Jag tyckte det var ull. Tar en bunt så här. Nu är det mycket att släppa på. De här spelar definitivt inte någon roll vilket håll jag vänder dem åt. Men det gäller att träffa rätt i alla fall. Oj, inte så där till exempel. Bort med den, bort med den. Så, och medan vi väntar på den ska vi kolla boken då. 16 stycken sådana. Då får jag alvglas, okej. Kan vi göra något annat medan vi väntar. Här ska vi göra en ny Andropolis Replacer. Den här gjorde jag i ordning... Jag har ju typ klarat den här förut, men då var det inte en Portal Placer, utan då skulle man göra 12 stycken sådana här Ender Portal sådana. Men vi gör om den bara för att det ska vara rätt. Och den gör man så där enkelt. Den där, den kan man inte crafta ens längre. Okej. Okay. Då är frågan... vi gör om den här, för nu ska vi se. Det här var klart. Jag kan ta fram hammaren. Då kör vi den. Så. Och jag vill säga här, för att då ser vi precis hur många. Men de där gör jag inte fler än jag behöver ha, för jag tror inte de går att använda till någonting så vettigt. Jag kan göra Skystone Chest utav dem, vet jag. Men så, då ska vi se här. Då är den klar. Jajamän. Claim reward kan jag inte göra för jag har för mycket skräp på mig. Okej. Okay. Vi dumpar in dem och dem och dem. Ja, nej. De behöver inte ligga där. Den och den och den och den och dem och den. Och den kan vi hänga upp här. Så länge. Då ska vi se här. För nästa steg är göra en Elven Mana Spreader och okej. Okay. Jag behöver ha fler. Var ska jag lägga den där då? Ingen ordning på någonting där. Behöver nog göra fler sådana här som sagt. Så. Jag skulle misstänka, men vi gör den här. Vi gör portalen först, så det är klart. Vi ska ha 9 stycken sådana. Vi ska ha 10 stycken sådana. Vart hamnade de nu då? En till. Så ska vi ha 3 stycken sådana. Nej, vi ska ha fler. De är ju bara 2. Jag tänkte att de var 3. Jag tar en till. Jag har säkert någon blaze ligger någonstans. Så, nu har vi 10 stycken sådana. Så behöver vi gå bort till den här. Och gör vi en sån. Går vi tillbaka till den här. Och sen så ska vi... vänta nu. Wild... Ja, men den här texten är inte ändrad. Men jag borde kunna göra en ny portal någon annanstans. Men jag ska ta en säkerhetskopia innan jag gör det fall. Det blir något jättedumt fel. Ja, den gör vi inte nu. Jag lägger undan dem. Den och de 10 som ska vi ha 2 liggande någonstans. Eller för den kände av att jag hade haft 2 sen tidigare. Vi gör väl 2 till för säkerhets skull.
Så. Ja, jag tyckte att den hamnade kvar. Så. Och lite mat. Men. Så. In med dem där. Vi ligger de bredvid varandra. Ja. Så, då är det klart. Och den här kan vi... Jag snurrar mycket. Dit ska in. Det är in dem där. Så. Då var det nästa steg här då. Vi väntar med den. Vi kollar den här. Elven Mana Spreader. Elven. Och jag antar att det är samma. Ja, tre stycken. Eller sex stycken. En sån och en valfri. Är det röda vi har flest av också. Vi har 397 gula. Det är gula vi har flest av. Okay. Och jag har de trä grejerna här. Då har jag inte de här någonstans. Där. Aha, det är det sådana. Både sådana och sådana. Ah, ja. Så. Så. Och vi behöver ha en sån. Tog jag inte. Jo, jag tog en sån tänkte väl. Då har vi en sån. Elven Mana Spreader. Elven Mana Spreader. Nej. Vet ni vad? Det här problemet har vi haft förut. Be gone. Den där gillar jag inte. Vi får göra en ny sån här istället. Eller en sån där bara. En sån där vill jag ha. En worktable. Den när jag craftade den så kände den inte igen att jag har gjort det tydligen. Worktable gör man genom att ha en kista, en sån och tre mattor. Har jag några mattor ligger kvar i den här frågan? Jag hade inte ens kvar den ryggsäcken. Vi gör en ny matta. Vi behöver ha två stycken. Ull. Så mycket grejer. Tre mattor. En workbench. Kan vi ha någonting sånt här? Kanske. Vi har en kista här i alla fall. Ta en sån kista. Och sen en workbench. Ligger det någonstans här? Nej. Har vi någon extra där? Vi har bara gjort en sån. Då gör vi den nya då. Vi har två såna. Två stycken så här. Gör den där. Två såna och två såna. Ja, just det är för att jag har för mycket grejer på mig som vanligt. Så. Ligger den kvar. Där. Så, vad var det mer? Kobbel. Då har vi två. Så. Nej! Det är den vi inte skulle ha. Åh! Vad heter den andra? Worktable. Det är den där vi ska ha. Så onödigt dumt. Ni såg det säkert och skrek. Jag märker ingenting. Nu gör vi den här istället. En sån. En... tvärtom. Åh, vad illa det går. En sån. En sån. Och en bok. Titta, det hade vi. Men jag slänger ut hela. Jag klickar ju bara... Jag klickar den till höger. Det kan vara där. Om jag håller inne och högerklickar så där på vänster sida. Då släpper den här. Slänger på höger sida så slänger den alla ihop. För att då slänger den ju liksom i not enough items. Så. Nu har vi en sån. Och de där ska inte ligga där. Så, och sen så ska vi slänga tillbaks lite grejer. Behöver inte ha med mig det trät. Jag behöver inte ha med mig böckerna. Behöver inte ha med mig de kistorna. Och jag behöver inte ha med mig giftiga potatisar. Och lite annat som jag kan slänga in här kanske. Så, nu då. Ja, nu går vi upp igen.
Och ställer dit en... Förmodligen behöver jag i alla fall göra fler såna där elven. Och då behöver jag ha en till petal. Åh! En gul. Så. Och sen behöver vi ha en till sån. Och 6 stycken såna. I den här ska det fungera i alla fall att göra det. Och sen en... Nej. Så ska det vara. Nu då. När ni ser. Så enkelt. Bright Spark. Det har jag redan gjort. Men de här Spark Augment 4 stycken olika. Oj, för mycket text då där. Om det är de här. Då behöver vi ha en... Vi behöver Pixie Dust. Och det får vi genom att slänga in Mana Pearl. Och vi behöver ha de där fyra, okej. Okay. Har vi Pixie... Ja, men vi hade sådana. Vi lägger den här där så länge. Den på samma ställe. De här kan ju numera få ligga i den här. Redo. Så. En mer som ska ha redo ligga där. Nej, vi dumpar in den och den. Den och den. Jag får sortera det här en annan gång. Nu. Och då ska vi slänga in. Vi slänger in det femte också. Det går säkert åt till någonting. Och sen så skulle vi göra det med Mana Steel och en av varje av de där fyra. Hur många har jag? Jag har ingen air, men vi gör de andra tre. Så fixar jag det off cam sen. Och då ska vi se det. Gör så. Gör så. En. Två. Tre. Och sen ska vi göra en air. Men tiden springer så att vi ska bara kolla vad boken säger. Det är ju bara den kvar. Hur gör man air? Rune of air. Jag kommer aldrig ihåg. Det är string och det är fjäder. Och, nej, det är inte alls. Det är. Och det här är. Nej, det var water. Vilken var det jag saknade då? Var det water eller var det air jag saknade? För den där är i alla fall som. Recipe var. Den där var eld. Den där var air. Den var earth. Då var det faktiskt water jag skulle ha. Och då ska vi ha en fishing rod, en sugarcane och bone meal. Fishing rod. Sugarcane. Har vi här borta nu mera. Bone meal har vi här. Sån och sån och sån. Nej. Sån. En sån och en sån. Och jag behöver inte slå med staven så härligt. Men jag behöver slå med den. För att rikta om till exempel den där till den. Så att den tar därifrån och skickar in i den här. Perfekt. Sen behöver vi ha en sån. De ska ju ligga där så vet vi har dem. Och så och så. Perfekt. Och sen var det då en sån. En sån. En sån. Så där ja. Då är de klara. Och claim reward. Fick vi massa sparks och dreamwood och grejer. In med allting som har med det att göra här överhuvudtaget nu så vi får lite renare. Ännu mer. De också. Lexica botana kan också ligga där. Nej, men då så. Då behöver jag inte göra det off-cam i alla fall.
nästa steg i det här är ju alltså inte den där, utan jag måste, ja, jag ska ta en backup och sen göra det där. Terrorblade Elementium Helmet, jag ska bara kika på Terrorblade. Den, ja, men den är ju jätteenkel. Vad heter de andra då? Elementium Helmet. Element. Den där vanliga vi ska ha. Ja, det är en vanlig rustning alltså. Då behöver vi ha 4, 11, 19, 24. Ja, det är som vanligt, precis. Då behöver vi ha 24 stycken sådana. Och då behöver vi ha massa sådana. Och då behöver vi ha ännu fler järn. Gjorde jag åt alla dem? Men det fixar. Ja, vi kan göra en sån här förresten. En sån twig-grej. En sån. Jaha, jag måste lägga dem här också. En sån. Vart hamnar den nu då? Försvann den bara? Vad är det för buggar? Ha. Vi gör om det då. Och sen gör jag den här här istället. Så. Så lägger jag in den. Tummar den där. Så. Och så lägger vi den där. Och sen så var det. Var det en sån du skulle göra? Nej, det var det inte. Utan det var. Åh, irriterande. Jag sa att den var enkel. Men det kanske den inte var. Terrorblade. Terra Steel skulle vi ha då. Terra Steel. Och det får vi. Nu är ju minnet bra med kort. Ja, just det var det som. Ja, det var inte så enkelt att göra nu. Vi ska göra 2 stycken sådana på den här. Om vi inte har sådana. Jo, men vi hade ju sådana låg här. Men då, så, då var det inga problem. Ta-da! Så. Men Elementium Ingot ska få göra fler genom att slänga in sådana järn här. Och göra ordning den rustningen till nästa gång. Men för tack att ni har tittat. Så får ni ha det så bra. Så hörs vi. Hej då!